Ja, nu blåser domaren av vår sista match för dagen. Och får till ett anfall direkt här i början. Så vi väl kanske kunna följa den första sekvensen här i alla fall. Får ni lite spelbilder från helgen. Och inte bara vågen, även om det är härligt att se gemenskapen före och efter match. Så är det ju ändå spelet som grabbarna älskar. Och även vi i publiken att titta på. IFK:s boll. Vi heter de IFK Uppsala. Boll. Ja. Ja, så där kan det gå. Det är inte lätt att stå emot. Och det har blivit en hel del mål faktiskt här i turneringen. Både bakåt och framåt, så att vi ger inte tapp än, utan vi följer väl det våra lite grann i ett anfall också och hoppas på att det trillar in åt det hållet också. Förra matchen de spelade var det ju väldigt fint spel, och även i första matchen efter några intappade mål så där i början så lyckades de få till spelet väldigt bra. Ja, det är många små lirare också som så ska vi se ifall. Ja, fantastisk räddning och ett snyggt anfall. Ja, det var roligt att få med en sekvens åt det hållet också. Och nickar, två nickar på raken. Härligt. Och en bra rensning. Ja, men då har ni fått en liten inblick i hur spelet såg ut här under den första helgen av Intersport Cup.